hoppiga vägar och försöker komma in på den här Navajo Annual Fair. Men det är inte så lätt. Out on the Ranger Synergy, a copper mine, Arizona. Out on all their plants and call car care of a... Har du sett klart på paraden? Det blir ja. Sådär. Jag köpte en fry bread här. $1. Har du gått? Thank you.
happen. What did that do? Hey, what do you do? Vi är nästan de enda vita här. Köpartagen. Ni är då en lång halv dag och vi är nästan så hodina.